arbetarrörelsen började ju ganska tidigt att ge ut publikationer. Och det, från början så hade man ju inte kanske möjlighet att ge ut tidningar direkt, utan för man hade liksom så lösa organisationer. Utan det var mer att man gav ut olika skrifter eller pamfletter och sådär. Och de handlar ju ofta liksom här, kanske filosofiska spörsmål, men också naturligtvis om samhället, hur det fungerar och att liksom försöka avslöja överhögheten och bakom, vad finns bakom de här illusionerna som kanske präster och lärare och sånt på den tiden spred om hur samhället fungerar och att överhögheten kommer från Gud och att sätta sig upp mot överhögheten och sätta sig upp mot Gud. Så från början var det ju med såna här tillfälliga skrifter som gavs ut. Och en av de mest kända av dem, som faktiskt fortfarande trycks ganska regelbundet i Kommunistiska manifestet. Det gavs ut på svenska 1848, alltså samma år som det publicerades i sitt originalspråk, tyska. Och det finns ju dokumenterat då att det i Stockholm, i Gamla stan, fanns en bokhandlare som heter Per Götrek. Och hemma hos honom samlades människor regelbundet. Och en författare, historiker som heter Bunny Ragnestam. Han har skrivit om det här och forskat i det här. Och han tror ju då att det här, den här gruppen som träffades hemma hos Per Götrek var en svensk sektion av Kommunisternas förbund. Som ju var den organisation som hade gett ut Kommunistiska manifestet då i februari 1848. Och att någon kurir kom hit till Stockholm med den tyska utgåvan och som man då översatte och tryckte. Och det här, alltså på den tiden så hade man ju inte tryckfrihet, utan det fanns ju censur och man var tvungen att underställa allting som skulle publiceras för censur. Och man löpte, gjorde man inte det så löpte man ju risk att hela utgåvan skulle beslagtas och brännas och sådär. Så att det måste ju ha varit väldigt viktigt för människor att satsa på att ge ut saker ändå. Och försöka ta sig förbi den här censuren på olika sätt. Och det är ju naturligtvis ganska lätt att förstå att det är väldigt mycket effektivare att distribuera en skrift. Än att åka runt och säga så här: Egil, ett spöke går genom Europa. Nils, ett spöke går genom Europa. Så det blir ju ganska svårt att få ut budskapet. Att försöka liksom förmedla det muntligt bara. Och att man därför då gav ut de här skrifterna. Och det fanns ju då, även vid den tiden, alltså, slutet på 1840-talet tillfälliga tidningen. Det fanns en som hette Folkets röst och en som hette Reform. Och det var ju mest som att det var enskilda personer som låg bakom dem och startade dem, och de levde inte särskilt lång tid. Ett exempel på en sån här skrift eller en tidning som publicerades och gavs ut av en person, det var ju Folkviljan. Det var ju August Palm som kom hit till Sverige, kom tillbaka till Sverige ska man väl säga, 1882. Han hade ju bott i Tyskland och Danmark och kom i kontakt med den tyska socialdemokratin och den danska socialdemokratin, som var väldigt mycket mer utvecklad då än det här bakgårdslandet Sverige. Och det verkar ju som han blev först utvisad från Tyskland för att han ansågs hålla på med samhällsomstörtande verksamhet. Och sen flyttade han till Danmark och höll på att bli utvisad därifrån också. Och då verkar det som att han medvetet flyttade tillbaka hit till Sverige. Där han ju var född och uppvuxen, för att med stöd av danska socialdemokratin starta ett svenskt socialdemokratiskt parti. Och det fanns en plan för hur han skulle göra, att han skulle ut och agitera, han skulle hålla föreläsningar och han skulle ge ut en tidning, Folkviljan. Så den gav han ut och den var ju liksom
väldigt viktig i hans agitationsarbete. Den kom ju ganska oregelbundet, men när han var ute på olika orter och pratade och agiterade för att folk skulle bilda fackföreningar och bilda politiska organisationer, så sålde han ju den här folkviljan. Och hade han inget färskt exemplar så sålde han de gamla exemplar, för de här var ju inte så, alltså nyhets... förmedlade ju inte nyheter framförallt, utan det var ju så material som var mera tidsbeständigt. Artiklar om hur samhället fungerar, berättat om hur folk hade bildat fackföreningar eller politiska, socialdemokratiska föreningar på olika orter då. Och det här var ju naturligtvis viktigt. Palm berättade i sina memoarer att folk kunde liksom slita de här exemplaren ur händerna på honom. Det spelar ingen roll om man ibland kanske bara hade några gamla, lite kantstötta exemplar kvar. Egentligen kostade de 5 öre styck, men han hade ofta inga problem att få 10 öre styck för dem. Och det var ju de här tidningarna som liksom finansierade hans agitationsturné. Och man kan ju tänka sig liksom att de här tidningarna fanns ju kvar. När August Palm hade åkt vidare till nästa ort så fanns ju tidningarna kvar. Och gick säkert från person till person. Och man lånade ut sina exemplar, man läste de här artiklarna och sen kunde man träffas och diskutera dem. Så att det hade ju väldigt betydelse för att liksom sprida kunskap. Ja. Jag tänker ju på Moa Martinsson, som egentligen heter Helga. Ja. Som inte hade gått så långt i skola. Som sitter i torp medan Karl är borta och jobbar eller vad han håller på med och super. Och som samlar på de här alla tidningarna. Och hon samlar grupper som sitter och diskuterar om i sitt lilla torp. Så de sa att det var nästan tapetserat. Så mycket tidningar var det. Och så engagerad blev hon i det här. Så fick hon ju åka iväg med Fågelstadgruppen och få gå lite skrivarkurser. Och så helt plötsligt har vi en av våra största svenska arbetarförfattare. Så det betydde nog väldigt mycket. Ja, precis. Alltså, det betydde mycket för att folk skulle få kunskap om hur samhället fungerar, men också att man skulle få ett litterärt intresse. Det var ju mycket dikter och sånt här som publicerades, kanske till och med noveller. Jag vet inte om det var just i Folkviljan, några noveller, men senare så skulle man ju se det i arbetarpressen, att det hade väldigt stor betydelse på det sättet också. Och det gav ju också betydelse för att det gav människor, jag menar, en del kunde säkert känna sig ganska ensamma när August Palm hade åkt vidare till nästa ort, och då stod de liksom på sin arbetsplats eller i sitt bostadskvarter, att det inte fanns kanske direkt några personer just där att diskutera med. Men då kunde man, även om man inte hade någon fackförening på sin egen arbetsplats, så kunde man liksom läsa om att man hade startat fackföreningar på andra ställen. Och då fanns ju facket faktiskt som en möjlighet, åtminstone även på ens egen arbetsplats. Kunde de starta en fackförening så borde vi också kunna göra det. Så de här tidningarna hade ju väldigt många olika betydelser. Sen så sagt att det var ju mest August Palms verk, just den här folkviljan. Men sen så småningom när man hade startat en socialdemokratisk förening i Stockholm, så kunde man också starta en tidningsförening. Så att 1985 då så hade man samlat ihop 108 kronor. Och då kunde man starta tidningen Socialdemokraten, som ju skulle bli en stadig tidning så att säga, som gavs ut regelbundet. Och man kan ju se, alltså den hade ju väldigt betydelse. Jag har läst Socialdemokraten på mikrofilm på Arbetarrörelsens arkiv. Det är väldigt lätt att komma åt den om man är intresserad. Om man bara åker till Huddinge så finns det ett rum där man kan gå in och ladda en mikrofilm i apparaten och sätta igång och läsa. Och där ser man, den börjar ju på ett annat sätt förmedla nyheter om vad som händer runt om i världen. Vad som hände 1905 i Ryssland till exempel, de här stora demonstrationerna och strejkerna och så blodiga söndagen i Ryssland är väldigt utförligt refererad i tidningen. Så att då får den ju också den betydelsen att människor får ta del av nyheter som kanske annan media inte beskriver.
Och det kan man ju uppleva idag också, att, att media är väldigt vinklat, så att man kan se vad det är för nyheter man sprider om det som händer i Venezuela till exempel. Och vissa nyheter förtigs och andra nyheter hölls upp väldigt mycket då. Man kan ju säga att de tidiga arbetarrörelsens tidningar har ju fyllt den här funktionen. Att man har spridit kunskap och spridit andra nyheter än de som sprids i traditionella media. Men de har faktiskt också fyllt den funktionen att de har organiserat människor. Allt ifrån den här enkla studiecirkeln, man träffas och man lånar ut tidningen och man träffas och läser tidningsartiklar och så. Men faktiskt också som socialdemokraten hade en organisationsplan för hur arbetarrörelsen skulle organiseras. Så där var det tidningen som liksom tog ansvar för att se till att göra en organisationsplan för fackföreningar. Det är ju egentligen, idag låter ju det ganska konstigt, det borde ju vara fackföreningarnas egen sak. Men det fanns ju inte den centrala initiativkraften då i slutet på 1800-talet. Och då tog tidningen det initiativet och spelade liksom den rollen att göra en organisationsplan. Men man ser ju hur viktigt det här med tidningen blir väldigt tidigt. För det uppstår ju också en, kan man säga, maktkamp inom den här tidningen Socialdemokraten mellan den mer kampbetonade falangen då med August Palm och Axel Danielsson kanske som ledande personer och den här mer pragmatiska linjen som företräddes av Branting och andra. Och den här maktstriden ledde ju till att Axel Danielsson manövrerades ut ifrån redaktionen och han flyttade ju då till Malmö och startade tidningen Arbetet. Som ju fanns kvar, alltså den startade ju i slutet på 1800-talet och fanns en kvar ända tills för några år sedan. Och var ju en väldigt tydlig vänsterröst i södra Sverige då. Och man kunde ju se under liksom 50- och 60- och 70-talet så hade vi ju en stor stark arbetarpress i Sverige. Med många tidningar på många olika orter då. Och då var ju även Aftonbladet var ju helägt utav LO på den tiden. Och jag vet när jag gick på folkhögskola, på LOs folkhögskola, så var vi på Aftonbladets redaktion på studiebesök och fick faktiskt prata med chefredaktören. Och vi hade ju väldigt mycket synpunkter på hur kommersialiserat Aftonbladet var. Och att man mer satsade på sensationsjournalistik och skandaler av olika slag, mord och sånt. Det var ju ganska tydligt då från chefredaktören, han försökte ju verkligen försvara det och sa liksom att det är det folk vill läsa. Man vill inte hålla på att läsa en massa tunga artiklar och samhällsartiklar om samhällsekonomi och sådana saker. Och där kan man ju också se en väldigt tydlig skillnad mellan den tidiga arbetarrörelsen som faktiskt trodde på att människor efterfrågade förklaringar på hur samhället fungerar. Och man liksom sökte sig efter kunskap och förklaringar. Och att arbetarrörelsens ledning sen har haft ett helt annat sätt att liksom vilja förse människor med lite enkla lösningar och lite enkla förklaringar på saker och ting. Som inte liksom går till botten med det som är problem i samhället. Så man kan ju se, och jag menar idag så har ju då det mesta i arbetarpress faktiskt lagts ner. Det finns nu enstaka tidningar kvar som Dala-Demokraten då. Men på det stora hela så är ju liksom hela massmedia i kommersiella händer.
och krafter som står helt emot arbetarrörelsen. Det finns ju, men vi har ju public service-kanaler på tv och radio och sådär. Och de gör ju mycket bra material, men samtidigt så gör de ju mycket skräp också. Att det blir mer som en, att man krigar om tittarsiffror snarare än att man liksom fullföljer sin uppdrag att arbeta med folkbildning. Alltså idag finns ju verkligen behovet mer än någonsin utav att få alternativa röster i debatten. Och samtidigt så kan man ju också se möjligheten att komma ut i helt annorlunda idag i och med internet. Alla filmer som läggs upp på YouTube, vi är ju inte ensamma där precis, från gräsrotsscenen. Och det är ju väldigt intressant tycker jag, att, för jag menar nu är ju också den situationen att de här tidningarna som fanns tidigare, de var ju i ledningens händer så att säga. Nu finns ju möjligheter att ta verktyg i vanliga medlemmars händer. Och det är ju det som jag menar, media för arbetarrörelsens del, det har ju inte varit något självändamål, utan det har ju varit verktyg för att verkligen försöka både förklara och förändra samhället. Och det är de verktygen, tänker jag, som vi behöver ta tillbaka i våra händer. Och då är ju gräsrots-tv ett sånt verktyg. Mm.